Hej snälla och ni vet på min kanal. Idag ska jag göra en så extremt rolig video. Jag har nämligen, som ni vet, så brukar jag shoppa på Shein ibland. Och när jag shoppade på Shein så hittade jag massa matverktyg och kände så här, jag måste göra video när jag testar detta. Jag köpte faktiskt dessa förra sommaren och sen så glömde jag helt bort dem och sen var det liksom iväg idra och allt sådär. Och jag tyckte liksom att detta är liksom sommarverktyg som man har egentligen i köket. Så jag kände såhär, jag väntar för den här sommaren och nu är den här. Och nu ska jag testa dessa. Jag har 5 stycken matverktyg. En som är för meloner. Det här är jag så extremt taggad på. En extra, alltså det här, den är lite rolig. För gurka, lite pannkakor och sånt. Och ja, men gör lite blandade roliga saker helt enkelt. Massvis för sommargrejer. Vissa grejer kan man använda också på vintern och sånt. Men det är framför allt perfekta för sommaren. Så jag tycker helt enkelt bara att sätta igång direkt. Som sagt så är detta liksom sommaredition, man ska säga för detta. Så att det kommer mycket sommargrejer, det kommer mycket liksom sommarfrukter och massa härliga, ja, i alla fall. Jag har faktiskt inte öppnat dessa förutom en sak som faktiskt liksom trillade ut i fackningen. Det här. Detta är nämligen liksom för jordgubbar. Ja, ni förstår ju själva, alltså jag bara dog när jag köpte det, för det är liksom så typ dumt. Alltså varför ska man använda den? Ja, i alla fall. Jag tycker vi ska ta och börja med det här. Detta är nämligen då för gurka. Och det ska jag helt enkelt bara strunta i. Detta är för gurka. Och det är liksom typ här. Så är det liksom som typ en liten kniv. Och så sätter man in här i gurkan. Och så kan man helt enkelt skruva så här. Och så ska man få så här perfekta liksom spiraler för gurkan. Och så kan man lägga upp så här rätt fint på tallriken och sådär. Den här köpte jag. Så jag ska ta med en gurka och så testar vi den här. Så här har jag helt enkelt allt vi behöver för att fixa detta. En tragisk gurka. Den, sen har jag också en kniv för jag liksom måste skära den här rakt. Den här faktiskt använder jag kanske, så att, ja, sorry för det. Men det kommer funka lika bra med den här förhoppningsvis. Och sen det här magiska verktyget som jag helt enkelt ska ta och testa. Så vi kan börja med att öppna gurkan. Och skära liksom lite rakt hack, för jag tror det kommer hjälpa sen när man liksom ska använda detta. Och sen nu då ska jag sätta den här i mitten och ska bara ta och snurra. Och känner jag måste zooma in här för detta. Om detta kommer funka, då blir jag riktigt glad. Okej, jag tror ni ser tillräckligt bra nu. Vi har gurkan, vi har den här. Och nu kan jag också se lite närmare att det liksom är som spiraler här. Och liksom typ som en liten kniv. Alltså den är inte vass liksom. Men den är ju tillräckligt vass för att skära gurka ska jag säga. Så, då sätter vi den här i mitten. Man tror man ska sätta den helt i mitten kanske. Men det är liksom ett litet hål, jag vet inte. Okej. Så, och alltså ja, nu kör vi. Jag kanske behöver börja. Okej, ska man trycka ner den hela vägen eller ska man bara börja skruva? Alltså jag vet inte riktigt vad jag använder detta så att vi får väl bara köra på. Jag trycker ner hela vägen, så. Oh, vänta, nu börjar jag, vänta. Ser. Kanske borde ha skärt gurkan lite mer rakt. Jag kanske får hjälpa lite på traven. Oh, det funkar! Kanske inte alls så fint som jag trodde det skulle bli, men jag tror man måste hitta en teknik liksom. Om man bara lär sig att använda liksom det här på rätt sätt, verkligen få sätta in tekniken och sånt. Det här kommer bli så fint på middagsbordet att, alltså det kommer verkligen göra att det lite extra touchen att lägga upp typ, om det är ett brev typ, om en, jag tänkte såhär kött, men alla äter inte kött, men det är såhär, liksom huvudrätten, liksom lägga upp det på bordet, på salladsbordet, alltså det kommer bli så fint att det här. Jag kommer äta den här sen, by the way, så att hon undrar, men den. Ni måste testa själva det här. Wow. Okej, så det var helt enkelt den första saken. Så vi tar och ställer undan detta lite kletet här. Nej, mitt batteri. Jag tänker vi fortsätter med liksom den tråkigaste saken vi ska testa i dagens video. Och det är det här. Det här ser liksom ut som typ, alltså en liten mus, alltså på riktigt. Men det här ska jag hjälpa till då att skala apelsiner. Och säkert clementina också. Jag har faktiskt ingen aning om detta här. Jag tror att det här kan vara en... Det är apelsin eller clementin. Eller blodapelsin här kan vara. Jag har inte köpt den själv. Jag såg bara att jag hade den hemma. Men det här ska helt hjälpa till att skala. Så man ska hålla i den här. Och så ska man liksom dra. För det finns liksom typ en liten typ kniv längst fram här. Så ska liksom den hacka i. Och ska man dra så. Och ska man dra liksom klyftor så. Och sen ska man ta den där svansen. Och liksom typ... liksom putta bort det. Så det här blir väldigt spännande att faktiskt se om det här funkar. Det är ändå relativt vass den här. Inte som man själv hade kunnat skada sig.
Men jag tror absolut det här funkar. Och sen ska man liksom då hålla i dessa hålen här liksom, för att få bra grepp helt enkelt. Så vi tar och testar. Här är alltså då själva verktyget. Och man ska helt enkelt sätta den längst upp här och sen bara skala ner och ska man liksom ta ut som klyftor. Som man ofta brukar skära apelsin. Oh my god, det funkar. Och sen så, den är faktiskt riktigt vass. Det här går ju jätteenkelt. Okej, så. Sen får vi veta också om det var, vad det är för någonting som vi håller på och skalar. Men det är lugnt, för jag äter allt. Alla lågkringar så att det är, jag kommer äta allt, all mat kommer helt enkelt ätas upp. Så. Så nu hoppas jag att den helt enkelt är skalad helt som helst. Ser att jag liksom gjorde som en typ, liksom en klyfta så här nu. Och nu ska jag helt enkelt kunna ta den här. Och liksom, för att det funkar! Och helt enkelt pilla bort detta. Oj, nu råkar jag spätta. Oh my god, det funkar! Okej, okay. Då gör vi en till. Det här, måste jag säga, det här funkar så bra. Det här kostar 5-6 kronor, 5 kronor tror jag kostar. Och sen 4 kronor då när man hade liksom sin rabatt. Den funkar så bra, den här kommer vi använda både på julen och på sommaren, för liksom det är alltid fräsch med apelsin. Det här är liksom perfekta verktyget, alltså på riktigt. Och man blir inte kletig heller, alltså ni vet, liksom man får en massa apelsin under naglarna och liksom det är helt kletigt och liksom det är en massa där i vanliga fall. Inte överhuvudtaget när man gör detta. Och den blir liksom helt perfekt skalad. Nästa verktyg är den här. Det här som ser jag fram emot mest utav alla grejer. Nej, förutom den här ser jag också jättemycket fram emot. Men det här är liksom en av de grejerna som jag verkligen ser fram emot. För det är bara för att det är så himla dumt. Alltså, varför köper man så här? Jo, det är en bra fråga. Jo, för en video såklart. Detta är nämligen då för att använda jordgubbar. Jag tänker nämligen att vi ska ta och gå ut och plocka jordgubbar, för vi har liksom ett jordgubbs, liksom ett litet växt, men gud, vad heter det? Rabatt liksom, man måste säga. Där vi helt enkelt odlar jordgubbar och sådana saker. Sen vi ska hämta våra egna hemmaodlade jordgubbar. Men man ska helt enkelt ta liksom jordgubben. Och så ska man helt enkelt ta bort själva grön på jordgubben. Jättedumt. För varför tar man inte bara bort med fingrarna? När det finns en sån här sön. Alltså. Okej. Okay, så vi går ut och plockar lite jordgubbar. Och testar om det här faktiskt funkar eller inte. Så här är helt enkelt allt då som vi behöver. Och vi har vår skål med jordgubbar. Alltså hur härligt. Det smakar faktiskt på en. Så galet god, okej. Okay? Och sen så har vi helt enkelt då den här. Så man, när man trycker, man ska hålla så här. Och sen så trycker man på den här. Och så öppnas den liksom. Och sen så släpper man den. Och så ska jag liksom ta tag i själva det här gröna då. Får man tillräckligt då, alltså då är tillräckligt glad för att inte orka bara ta bort den fingrarna. Så, okej. Okay. Vi har i alla fall en massa jordgubbar att testa på. Så vi kör. Ska se så att vi får med detta också. För det här vill ni inte missa. Så vi gör så. Hur ska man kunna få med sig? Ska man bara ta tag i roten typ då eller? Och sen antar jag att man... Ska man rycka bort då kanske? Åh! Oh, det funkade faktiskt. Okej, så. Då har vi en klar. Ska vi testa nästa också? Jag tror man ska försöka typ sikta lite efter roten. Och det här kommer inte funka, tror jag inte. Tror jag försöker. Så. Och så är den helt ren och fin. Perfekt. Alltså helt ärligt. Om man ska göra många jordgubbar och kanske typ på restaurang eller vet, såhär, på något ställe där man kanske inte vill att folk ska liksom peta och liksom gräva ner i jordgubbarna med fingrarna. Så skulle jag faktiskt kunna rekommendera det. Men liksom nu har det, ska jag fixa många jordgubbar och inte hålla på liksom, med gräva med fingrarna i varenda jordgubbar. Nu kommer vi till en som jag är lite typ orolig för. Det här är nämligen, alltså egentligen så kan man ju liksom göra typ pannkakor eller en massa sådana saker i den här. Men det orkar inte jag, för att jag känner att ska jag göra pannkakor måste jag liksom göra en hel smet och så måste jag, nej det orkar inte jag nu. Med tanke på att jag inte ska äta det till lunch. Så. Jag tänker så här, jag bara tar och fixar detta med ägg istället och se om det funkar. För jag vill, det, är liksom, det jag vill se just med den här formen, det är om den håller. Och liksom så att det inte typ, om man häller i smet eller då ägg,
så att det liksom inte rätt spiller ut. Det liksom bara förstör. Det rätt är nämligen då ett hjärta. Så man ska helt enkelt hälla ner då liksom sin liksom vätska och se i den här. Och så ska det liksom bli ett fint hjärta. Alltså det fanns massa former. Det fanns liksom runt. Det fanns typ, jag tror det fanns en trekant, fyrkant. Alltså det fanns massvis med olika former. Så att, ja, men jag valde hjärta. Jag kände att det var väldigt fint. Och den är då i silikon. Så att det är därför lite orolig att den liksom inte ska hålla formen. Men vi får se. Och sen ska man helt enkelt ta den här. Ska man kunna ta bort den. Och den här går även då liksom så här vika ner så. Det man helt enkelt behöver för detta experimentet, när man berättar liksom den saken, är alltså då jag använder utav ägg och sen flytande margarin och då själva den här såklart. Och även en stekpanna. Okej, smöret är på plats. Vi har den här, vi har ägget. Jag hoppas att jag inte knäckt ägg på väldigt länge, så det här blir spännande kan jag säga. Men jag tänker att jag sänker nog plattan lite grann. Och sen ska man helt enkelt ta från att den är så här. Ska man helt enkelt lägga den så. Så man kan lägga den på plattan. Den här kommer ju inte hålla kvar ägget kan jag säga. Okej. Okay. Då testar vi. Nej. Åh, vad tråkigt. Men man kanske, det kanske funkar. Sen tänker jag se om det kan göra det. Jag känner såhär, det är typ ingen idé att ens ha kvar den här, men jag känner såhär, bara för att jag vill att vi ska göra det på reveal sen. För att se hur hemskt det faktiskt är, så känner jag att vi sparar lite. Okej, är ni redo? Ja, okej. Då kör vi, så bort den här, jag tror den här är superbränd, men ja, ja. För det första, jag ber om ursäkt att det är liksom lite kapsigt nu i bakgrunden, men det är för att det är ägget fel. Men i alla fall, nu är det dags för den sista grejen, och för att göra det så behöver vi det här, alltså en vattenmelon, eller egentligen så är det enklare, liksom smartast att använda ena sidan till typ en honungsmelon eller liksom sådär. Men, nej, nu kör vi på vattenmelon. Det vi egentligen ska använda, ni kanske redan vet vad jag kommer där. Det är ju då såklart en sån här, alltså jag har sett massvis med det på Instagram, vet man har sett typ bowls. Liksom man har typ, om man blandar massa melon och då har man liksom såhär melonkulor typ. Så man ska liksom ta den här och sen ska man liksom snurra runt och så ska man få liksom en typ en liten kula utav melon. Och sen har man den här sidan då för att liksom typ hacka liksom vet, runt så här. Och då är det ju bättre att ha honungsmelon för då får man liksom det. För de har ju liksom ett typ hål i mitten, det har ju inte vattenmelon. Men jag känner såhär, vi testar och ser om det ens funkar med detta, annars får jag bara liksom skära rakt igenom och hoppas på det bästa. Så, vi ska helt enkelt ta och testa den här. Så jag filmar här och så får vi se hur detta blir. Det här är det som jag är mest säker på. För det här kommer jag använda mycket nu i sommar, känner jag. Så, vi tar och testar. Okej, vattenmelonen är på plats. Vi har den här och nu kan du verkligen se hur den ser ut också. Man kan ju välja den här i olika färger om man känner att man inte vill ha blått. Så finns det andra färger också om vi har det. Jag tror att, jag vet inte om man ska göra liksom, för det är liksom en trekant så här, om ni ser det. Jag vet inte om man ska hacka liksom allting åt då detta hållet så, eller om man ska hacka en så och sen vidare på den så och så, alltså det är så här. Oh Jesus Christ. Vi lär märka det, så vass kniv, by the way, måste jag bara säga. Oj, jag tror jag hackade för långt ifrån. Nej. Oh boy. Alltså det går liksom verkligen längre och längre så här, liksom helt snett. Okej, okay, yeah, ja. Yeah. Som tur är så kommer det fortfarande smaka lika gott. Nej, alltså det här går inte, oh my god, okej. Okay. Nu är nästan hela varvet klart. Vänta, två till tror jag behövs. Okej, okay, jag tror jag ska försöka fylla i det här hålen som är liksom här emellan, bara för att ja, så tror jag. Okej. Hur gör man nu då? Okej. Kolla, tror jag andra hållet. Oh my god, vänta, jag tror att man börjar lossna. Vänta, ska vi se här. Och detta funkar med vattenblom, blir jag på riktigt chockad.
och så glad. Okej. Oh my god! Ser ni på detta? Jag trodde inte det skulle bli så här fint. What? Oj, vad chockad jag blev. Det blir ju jättesnyggt. Jag trodde faktiskt inte man kan göra så här fint med vattenmelon. Det här, oh my god, jag älskar den här sidan nu. Så att den funkar ju väldigt bra. Det blir lite bara så här i mitten, men det kan man bara ta och fixa till. Så att, okej, okay, ser ni detta mästerverk? Alltså jag är helt chockad. Okej, okay. Nu ska vi ta och testa andra sidan. Detta blir typ 1000 gånger bättre än jag trodde. Men jag tänker att det här blir nog den som blir lite bättre. För det liksom blir mer som en typ skål. För den här biten blir liksom lite mindre. Så jag tänker att vi lägger undan den. Och den får liksom vara så fin som den är. Och sen så tar vi den här och liksom testar och grappar ur den här. Är ni redo? Jag tror man drar så här och sen liksom ska man typ snurra runt. Oh my god, kolla! Hur sjukt! Och så gör man liksom helt skål med så här och så kommer det bli som små vattenmelonkulor. Alltså det här kommer bli som goals, oh my god. Jag bestämde mig för att göra liksom en skål utav detta, så jag liksom grävde ut så mycket jag kunde. Och sen lade jag ner allt detta i, och alltså det ser så gulligt och verkligen goals ut. Hur fint att liksom ställa fram på typ matbordet eller såhär. Och sen har man typ tandpetare som man kan ta, eller det, hela lägga ner såna här massa i sallader. Eller liksom massa där. Alltså, eller typ blanda med olika meloner och lägga det i en sån här skål. Ja, jag älskar det här verktyget, också helt galet grymt. Så det är helt enkelt alla matverktyg som jag testade den här gången ifrån Shein. Och det jag måste säga är att jag älskar den här melongrejen. Gurkgrejen också är nice. Det här funkar inte riktigt. Man kanske får hitta någon teknik. Liksom. Alltså den är liksom helt skev, så det är svårt att liksom för ägget att hållas i. Onödig kanske, men ändå satt. Och overall tyckte jag var riktigt bra saker. Och jag älskar min fruktskål. Alltså hur härligt. Och kanske lägga lite så här gurka ut här i. Och ja, i alla fall. Riktigt bra grejer och billiga grejer också. Så det verkar liksom tycka att spana in Shein och just dessa grejer för att det är riktigt bra. Perfekta för sommar. Alltså, vem vill inte äta det här på sommaren? Men i alla fall, så om ni har video, tumma upp, skriv kommentarerna och glöm inte att prenumerera, svettla, sista video. Hejdå!